Under de kommande veckorna ska vi arbeta med matkultur i dels ett historiskt perspektiv men även utifrån olika religioner och kulturens synsätt på mat idag. Under lektionerna i historia, religion och hem- och konsumentkunskap ska vi ha fokus på matkultur i olika delar av världen. I hem- och konsumentkunskap vid den här lektionen ska vi nu ha ett särskilt fokus på svensk matkultur. Då kan man ju undra, vad är svensk matkultur? Det är en fråga som du kommer att fundera över när vi arbetar med detta arbetsområde. Varför ska vi då arbeta med matkultur i skolan? I kursplanen för hem- och konsumentkunskap står det i ämnet syfte att livet i hem och familj har en central betydelse för människan. Våra vanor i hemmet påverkar såväl individen och familjens välbefinnande som samhället och naturen. Undervisningen ska även ge eleverna förutsättningar att utveckla kunskaper om kulturella variationer och traditioner i olika hushåll. I veckan genomförde jag en undersökning i årskurs 6. De fick lista de tre vanligaste måltiderna som de äter under en månad. Det är 24 elever i klassen. Resultatet blev följande. Sushi åt eleverna i klassen en dag i veckan och det var 13 personer som gjorde så. Hamburgare var 9 stycken under en månad, tacos 22 stycken under en månad och köttfärssås och spaghetti 16 och pizza åt samtliga elever en gång under en månad. Eleverna tyckte att undersökningen var rolig och enkel att göra och vi konstaterade att maten som de äter i vardagen är från världens alla hörn. Nu vill jag att du själv funderar över vad du äter mest av under en månad eller under en vecka. Vad kommer du fram till? Men när frågan kom om vad de upplever är svensk matkultur blev det andra maträtter som kom fram. Samtliga elever tycker att köttbullar med mos eller potatis är en svensk rätt. Pyttipanna, rotmos och korv, ja och främst då kanske falukorv och strömming. Hur ofta äter ni de här rätterna då? Frågade jag sexorna. Vad tror du att de svarade? Fundera själv om vad du tycker och tänker kring husmanskost och vad svensk matkultur egentligen är. Mat i ett historiskt perspektiv. Idag äter vi normal frukost tidigt på morgonen, fika eller äter mellanmål på förmiddagen. Vi äter lunch mitt på dagen och avslutar dagen med ett kvällsmål. Eventuellt följer vi ytterligare lite fika senare på kvällen. Många av oss hinner dessutom stoppa i oss snask eller frukt flera gånger mellan måltiderna. Ur ett längre historiskt perspektiv är detta ett ganska ovanligt ätmönster. Normalt beteende har istället varit att äta endast 2 gånger om dagen, båda gångerna varm mat. Å andra sidan åt man ganska länge. Måltiderna varade upp till mellan en och tre timmar och kunde innehålla många rätter. Det första målet åts inte förrän omkring 9-10 på förmiddagen. Det hängde ihop med den katolska kyrkans krav att man skulle bevista den första gudstjänsten på fastande mage. Eftersom man gick upp i gryningen, oavsett när den inträffade, åt man dock ett litet mål tidigt på morgonen, ofta bestående av öl och bröd. En vanlig kombination var öllebröd, det vill säga torrt bröd som man smulade ner i öl och som man sedan värmde upp, så att det blev en slags ljummen gröt. Dagens andra stora måltid inträffade omkring klockan 5 på kvällen. Mellan måltiderna drack man öl som betraktades som ett viktigt livsmedel och var uppdelat i många olika klasser beroende på alkoholstyrka och kvalitet. Oavsett ålder och samhällsklass var ölet ett stående inslag i vardagskosten. Innehållet i måltiderna har i princip varit konstant under den större delen av den äldre historien. Vardagsmaten bestod av rågmjöl, gryn och ärtor, olika typer av kol samt förstås öl. Animaliskt protein fick man, tvärt emot populära uppfattningar, huvudsakligen från fisk och inte från kött. Fisk har varit basmat över hela Europa under mycket lång tid. Det hänger dels ihop med den katolska kyrkans inskränkningar i köttätandet. Det var förbjudet att äta kött vissa dagar i veckan. Samt under fastan. Det är också betydligt mer energikrävande att jaga eller att föda upp och slakta djur än att fiska. Köttätandet till vardags har därför varit förbehållet samhällets toppskikt.
Generellt har relationen mellan fisk- och köttätande legat på 75% mot 25%. I kustområdena som i Halmstad, där vi bor, har förstås fisken varit ännu vanligare och man åt mycket färsk fisk, ofta i form av fisksoppa. Vanliga fiskdagar var måndag, onsdag, fredag och lördag. Vad det gäller kryddor användes senap, muskot, saffran, kummin och kanel och peppar och ibland ingefära. Det ingick inte i vardagskosten naturligtvis, men i stora mängder när de väl användes. Kryddor användes även som medicin. I takt med att kunskaperna om kryddväxter ökade odlade man dem lokalt i den mån det var möjligt. Huvuddelen av kryddorna fick dock importeras och därför var de väldigt dyra. Trots de få förändringarna i kosthållningen kom då och då nyheter. Tidigast kom det till städerna, och i synnerhet till städer som i likhet med Halmstad hade kloster innanför sina murar. På 1400-talet infördes päron, smultron och rabarber till Danmark av munkar. Även rovor blev vanliga under det här århundradet. Redan på 1600-talet infördes också nyheter som macaroni, alltså pasta, som har funnits på våra breddgrader längre än vad potatisarna har gjort. Historieätarna är ett program som på ett roligt och underhållande sätt vill beskriva vår svenska matkulturs historia. I den grupp som du kommer vara indelad i ska ni välja varsitt avsnitt av historieätarna och därefter ska ni presentera för varandra vad man åt under olika tidsepoker. Det ni ska göra är att ni ska sammanfatta det ni har kommit fram till och fundera över följande frågeställningar. Vad är det för mat som låg på tallriken under olika tidsepoker? Varför förändras vår mathållning? Varför behåller vi vissa maträtter men överger andra? Matvanor är något som man sent överger. Det kan också se olika ut och påverkas av var vi bor eftersom vi påverkas av vår närmiljö och vår närmsta omgivning. Måltiden har stor social och kulturell betydelse för människor över hela världen. Det är många olika faktorer som påverkar vilka matvanor vi har. I dagens skola vill vi lärare att ni ska få förståelse för andra kulturer och religioner och här har vad man äter en viktig betydelse för människor som tillhör en viss religion eller kultur. Vad man får och inte får äta styr vardagslivet och stärker identiteten men kan också ibland krångla till det för ungdomar och barn som har ett annat sätt att äta än kanske du är van vid. Men även arv från familjen och traditioner som man firar som till exempel påsk, jul och midsommar är viktiga delar av människors liv. Vid dessa tillfällen har vi människor olika traditioner. Vi äter mat som vi förknippar med just den här högtiden. Vi pratar mycket i dagens samhälle om att vi väljer att konsumera också, att det påverkar miljön. Och dessutom har vi människor olika förutsättningar att köpa olika matvaror då vår ekonomi påverkar hur vi har möjlighet att handla i affären. Sverige har i alla tider haft invandring från andra länder. Många rätter som vi idag äter och tycker är typisk svensk husmanskost har egentligen sitt ursprung utomlands. Varken köttbullen, kåldolmen, lutfisken är genuint svensk, lika lite som pizzan och kebaben är det. Både köttbullar och kåldolmar har vi hämtat från Turkiet där dessa rätter heter keftas eller dolmades. Köttfärssås och spaghetti som finns på varje svenskt middagsbord minst en gång i veckan kom till Sverige som en exotisk rätt på 50-talet. Idag får vi nog kalla det för svensk husmanskost. Det är många som säger det. Vad tycker du? Sverige är idag ett mångkulturellt land. Tack vare att vi har över 1 miljon invandrare i Sverige har vi fått en mångfald av nya intryck och inspiration, inte minst när det gäller maten. Om vi ser oss om i världen så kan vi konstatera att många råvaror är gemensamma, som till exempel vete, det är en basvara i många kulturers mat i form av pasta, couscous och bulgur. Många av världens maträtter kan spåras till några få gemensamma råvaror. För den som inte räknar sig som religiös är ändå religionen och dess traditioner viktig för identiteten. Religionen och dess mattraditioner påverkar oss mycket mer än vad vi i själva verket tror. Slutligen så vill jag presentera en uppgift som gäller dig och det handlar om ett grupparbete som ni ska göra till nästa lektion och sen vidare under de kommande lektionerna. Vad
Vad är det då jag vill att du ska ta med dig till nästa lektion? Jo, jag vill att du tar med dig ett recept där du förklarar varför detta är något som du tycker tillhör din matkultur. Det är någonting du äter ofta eller kanske vid speciella tillfällen, högtider och så vidare. Sedan ska ni i den gruppen du är med i komma överens om ett sätt att redovisa era recept på. Du kan berätta en personlig berättelse från något recept som ni ofta använder i din familj. Eller du kan välja att gestalta receptet på valfritt sätt med musik, ljud och bild, teater eller vad det nu kan tänkas vara. Du kan laga maten hemma och ta bilder som tar med dig och visar. Vi ska avsluta med att ni får presentera era recept för varandra i klassen och därefter väljer vi ut några av recepten som vi lagar tillsammans i hemkunskapen. Jag hoppas att denna introduktion har väckt din nyfikenhet och lust att lära mer. Arbeta med uppgifterna till nästa lektion.